Vi har kommit igång med träning under förmiddagen. Just nu har vi de minsta kadettisarna ute som kommer att göra sin sista uppvisning här vad det gäller kadett i racing. Den här helgen blir av. Många kommer att ha jobbat för den här helgen. Vara med och delta och få köra. Jag är väldigt glad att vara bra att ni har gjort så mycket för att det här tävlingen. Ja, du är ju hyresgäst här nu. Ja. Jag var ju din tak här i en gång. Du ska väl ut och köra lite på middagen också? Ja, jag hade tänkt det. Passa dig David, han kör ju din klass där. Eller mer i kanske gubbdelen, eller ja, master. Ja. Nej, men det är det som är roligt också att tidigt jag ser fram emot att den dagen jag får tävla med de här ungdomarna i samma klass. Det gör jag nu. Det har jag gjort i Gärgup och det har jag gjort i SCC också, vilket är jätteroligt och spännande. Och jag ser också att det har funkat. Och det är roligt att få se de här ungdomarna ta stegen hela vägen.